Under våren 2015 fick Företagarna en ny VD. En VD som syns och hörs i media nästan dagligen och är med i olika debatter som handlar om företagande. Han fick också en utmärkelse på Almedalen i Visby och som årets digitala kommunikatör. Därför är jag väldigt glad att hit i Möndal idag få välkomna Günther Mårder, VD för Företagarna. Tackar så mycket, jättekul att vara här och jättekul att få ha en kamera här. För Det innebär också att vi kan kommunicera allt mer digitalt. Det finns förmodligen ännu fler än vi som sitter här inne som kommer att följa det här när vi väl lägger upp det i efterhand. Och det är den typen av kommunikation som jag tror att vi ska göra framöver. Att kombinera det fysiska och sen bära ut det i det digitala för att på så sätt möjliggöra att kunna sprida sin kommunikation ännu mer. Den här regniga, kalla, ruskiga morgonen till trots, har vi det inte bra i Sverige? <laughs> har vi det bra i Sverige? Vi har det fantastiskt bra i Sverige! Titta på hur fantastiskt Sverige har utvecklats från framförallt andra världskrigets slut fram till idag. Sverige har fler globala världsledande företag än något annat land. Och flera av dem finns här i Göteborg. Det räcker med att vi skulle åka en bit till Blir det så, så har vi Astras anläggning. Skulle vi åka lite så... Nu kanske jag är helt ute och snurrar geografen. Geografiskt här så, så har vi Volvo, vi har SKF. Fascinerande när vi ser på hur Sverige faktiskt har blivit ett rikt land. Vi har gått från att i början av 1900-talet vara kallt, grått, mörkt och jävligt och fattigt. Till att idag fortsättningsvis vara grått, kallt och jävligt. Men vi är rikt och vi mår bra. Vi lever länge och vi har ett välstånd i landet som vi ska vara stolta över. Det är mina mor och farföräldrar, kanske era föräldrar i de flesta fall, som har varit med och byggt det här landet på det sättet. Sen är det många här inne som har varit med och fortsatt förädla det här och gjort att vi har nått nya nivåer. Sverige har en fantastisk position i världen. Och Det här gör att jag tror att vi alla förväntar oss att vi ska kunna lämna över motsvarande land till våra barn och våra barnbarn och deras barn. Vi vill att Sverige alltid ska vara så här bra. Men det kommer inte ske på automatik. För att vi ska kunna lämna över det land som vi har fått leva i, så kommer det krävas stora insatser, hårt arbete och innovativt tänkande. Och det är från dig, som företagare. För det är företagare som har fört landet dit vi är. Det är inte att vi har den bästa politiken. Det är inte den, det är att vi har de bästa människorna. Utan det är att vi har människor som har vågat satsa, vågat ta ekonomiska resurser och ta sin tid, att engagera andra människor kring en idé som har fört landet framåt. Men hur ser det då egentligen ut? Växer vi så där fantastiskt bra som vi har gjort? Hur går det för vår export? Hur ser det ut för våra kunskaper? Om man gör en liten snabbcheck på hur det ser ut i Sverige så kan jag konstatera att när det gäller BNP-utvecklingen BNP så är det just nu urstarkt. BNP växer med 3 ungefär per år just nu. Vi ser också att den pågående flyktingkrisen den bidrar starkt till BNP-utvecklingen. Men BNP är ett ganska tråkigt och trubbigt mått att mäta ekonomisk utveckling med. För att alla offentliga utgifter räknas ju som BNP-höjande. Och Det innebär alltså att staten kan låna 30 miljarder, köpa precis vad de vill för de pengarna och det skulle bidra positivt till BNP. Men det kan också vara så att man gör väldigt kloka investeringar och framtidssäkra vårt land. Så Därför måste vi titta på hur används pengarna används för att bedöma om BNP är ett rättvist mått. Sen kan man också använda ett annat mått, som är BNP per capita, för att mer se vilka värden skapas utifrån varje enskild människa i Sverige. För det är ändå vi människor som står bakom skapandet av värdet. BNP skapas ju primärt genom oss företagare när vi producerar varor och tjänster som sen säljs. Och Betraktar vi just BNP per capita så ser vi att där är utvecklingen tyvärr skrämmande. Sveriges BNP per capita har legat still sedan 2007. Det var en dipp under finanskrisen och sedan en återhämtning. Men faktum är att vi har fortfarande inte passerat den nivå för BNP per capita som vi hade år 2007. Det är åtta år sedan. Så den genomsnittliga svensken har det idag sämre än vad man hade det 2007, om än marginellt sämre. Stämmer den bilden på er? Har ni det marginellt sämre än 2007? Jag tror inte det. Jag tror inte ens att ni har det marginellt bättre. Ni har det väsentligt bättre. Vi som har samlats här idag, vi har en försörjning genom ett företagande eller genom en anställning. För oss så har den här perioden varit en, en fantastisk period. Vi har fått se hur skatterna och skattetrycket har sjunkit vilket har gjort att vi har fått, mer, vi har fått en, en högre grad av dispositionsrätt över våra eh, inkomster. Vi har fått tjockare plånböcker och kunnat välja hur vi vill spendera våra pengar. Samtidigt har vi fått se hur räntorna har gått ner och nått rekordlåga nivåer. De flesta av oss här inne har bolån. Det innebär att vi har mer pengar över när vi har betalat för vårt boende, om vi inte har köpt boende nyligen. Det har vi förmodligen betalat fruktansvärt mycket för vårt boende. För vi har haft ett boprisrally sedan 1995 som aldrig verkar tyckas ta slut. Självklart finns det inga träd som växer till himlen. Men Det här gör att den här, vi som är här vi har fått det bättre. Men om vi genomsnittligt ska ha fått det sämre, då betyder det att det finns många som inte är här idag som måste ha fått det väsentligt mycket sämre för att kompensera för att vi som faktiskt utgör 4,8 miljoner av Sveriges befolkning, som har en försörjning, en sysselsättning, vi har fått det bättre. Det finns en annan grupp som har fått det väsentligt mycket sämre. Och Det är framförallt på grund av att Sverige har vuxit snabbare än någonsin. Sen 2007 fram till idag så har Sverige uppvisat den högsta befolkningstillväxten någonsin. Aldrig tidigare i historien har Sverige vuxit så fort. Och det har ju framförallt skett genom att vi har fortsatt goda födelsetal, men det är inte det som skapar tillväxt, för vi ligger strax över två barn per, per par. Utan Det handlar ju om de som har flytt från elände, krig, ekonomisk utsatthet runt om i världen och kommit till vårt land. Och där ser situationen helt annorlunda ut när vi tittar på hur den, vilken levnadsstandard som man kan ha. Och vi kan också börja kalkylera med vad kommer det här att innebära långsiktigt för vårt samhälle? Och det är klart att eh, om man har stora grupper som befinner sig utanför arbetsmarknaden så måste de som finns på arbetsmarknaden och har företag försörja en allt större grupp. Och då kan man titta rent ekonomiskt. Hur många procent måste vara sysselsatta på något sätt för att kunna finansiera en grupp som inte är sysselsatta? Räcker det med att 50 procent jobbar? Nej, inte med, inte med det svenska systemet. Då måste vi upp till 78 procent. Om 78 procent är sysselsatta så kan vi finansiera den andra delen som inte är, är sysselsatta med nuvarande system. Hur duktiga är Sverige på att integrera människor? Att släppa in, att ta tillvara potential? Rätt värdelösa, om jag ska vara ärlig. Om vi ser till de senaste 15 åren så för en nyanländ person i Sverige så har det tagit och halvt år för att ha en 50 i sannolikhet att få ett jobb. Alltså efter halvt år så har hälften fått ett arbete. Och om vi då går tillbaka till de 78 procenten så förstår vi att vi måste upp i 78 procent för att vi ska få det att gå runt. Om vi är över 78 procent då börjar det bidra positivt till samhället. Då kan vi utveckla vår välfärd. Men just nu, som vi svenskar agerar, så utgör dagens system ett hot mot den välfärden som vi har. Vi måste bestämma oss för att förändra oss. Vi måste bli bättre på att släppa in, tillvara, ta kompetenser, erfarenheter. Och jag tror att företagare kan spela en stor roll där. Just nu så... Är migrationsfrågan en fråga och integrationen i nästa våg någonting som kommer överskugga svensk politik för lång tid framöver? Där vill jag att vi från Företagarna ska ta en aktiv roll och vara problemlösaren. Precis som ni som företagare är problemlösaren i er vardag så ska vi också samlas tillsammans och vara med och lösa Sveriges utmaning och vända det till någonting positivt som gör att Sverige är ett land som kan fortsätta växa och som kan fortsätta erbjuda en mycket hög välfärd tillbaka när vi ser våra barn och barnbarn växa upp. Därför kommer vi att, att lansera en mängd projekt som syftar till att utmana systemet men också att snabbt kunna få in människor i det som kommer skapa integration. En sån sak det är hur man betraktar eh, så att säga, de, de faktorer som, som man måste kunna uppfylla för att klara av att ta sig in i samhället. Det första som många brukar säga det är språket. Man måste ha språket för att ta sig in i samhället. Jag är faktiskt inte helt övertygad om att vi ska lägga all kraft som finns på att försöka lära ut ett av världens minst talade språk. Det känns inte så rimligt. Är det då inte bättre att man fokuserar på kunskaper i engelska som ofta finns en grundplattform hos de flesta människor och där det är snabbare att bygga upp och där det är lättare att också praktisera. Det vi behöver det är de sociala koderna. För Det är där som jag upptäcker att det är svårast att få igång integrationen. Även om du har en människa som kan språket, som kan det svenska språket. Om man inte kan de svenska sociala koderna, då blir det omöjligt att ta sig in. Att ta sig in på arbetsmarknaden, att komma in i sociala sammanhang. Så det är egentligen där vi skulle lägga en ganska stor del av krutet. Hur gör vi det? Jag vill att företagare ska kunna omedelbart, när man, när man känner, kunna ta in en praktikant för att kunna ha med på arbetsplatsen och på så sätt ha en person som kan hjälpa till och bidra i produktion. kan vara med och sitta vid fikabordet och lära sig de sociala koderna. Då plötsligt så får vi igång det som jag tror kan leda till en verklig integration. Idag så behöver man ju uppehållstillstånd också för att kunna ta sig in på marknaden. Man behöver ett samordningsnummer eller ett personnummer för att överhuvudtaget fungera. Där tror jag att vi kan utmana systemet. Ni känner alla till tror jag, Ung Företagsamhet, där man i gymnasiet kan starta företag. Och flera av er här inne har säkert varit den coach som man måste ha från näringslivet. Varje övningsföretag måste ha en coach från näringslivet och sedan en från, från skolan. Det här är inget unikt för Ung Företagsamhet, utan det här är ett undantag i, i lagstiftningen, att få starta eh, övningsföretag. Vi skulle kunna göra samma sak men med nyanlända och starta övningsföretag så att de får komma in i vårt företag och vara företagare. Testa på att vara ett företag i företaget. Ha förenklade momsregler, ha en omsättningsbegränsning, få köra under ett år. För vem som helst får starta ett företag. En amerikan får starta ett företag i Sverige, bara det finns en svensk i styrelsen. Och en eritrean får starta ett övningsföretag, även om man inte ens har kommit in i Sverige, så får man starta det om man har en coach från näringslivet. Det här var inte lagstiftarens intention, att vi skulle runda systemet och ge människor en meningsfull sysselsättning redan från dag ett. Utan det är ett sätt att se att systemet är fel, vi kan ändra det och vi kan utnyttja kryphål i den här lagstiftningen och faktiskt skapa en bättre situation. Så Vi kommer rulla ut ett projekt här under, under ja det blir i början av, av nästa år, där man som företagare ska kunna engagera sig för att kunna ta in en person som själv startar upp ett företag och förhoppningsvis kan göra någonting inom ditt företag som innebär att de får fakturera. Sen kommer säkert facket bli lite sura och tycka att det här är för jävligt. Att människor ska få komma in och stjäla arbeten och ta arbetsuppgifter från de som är anställda. Ja, men Jag tror att vi måste göra lite uppoffringar nu för att tänka hur ska vi få ihop det här samhället? Tittar vi på andra delar när det gäller Sverige, jag ska inte förstöra den här gråa kalla morgonen. Men jag tänkte att vi ska beröra kunskaper. För när jag lyssnar till politiker så säger man ofta att Sverige ska konkurrera med kunskaper. Vi ska vara ett kompetenssamhälle, vi ska leverera de mest avancerade tjänsterna, inte hålla på och konkurrera med låga, låga löner och konkurrera med pris. Hur står det då till med våra kunskaper? Och där skulle jag kunna provocera genom att säga PISA-rapporten. Den får nog rysa lika mycket som decembervädret just nu. Vi vill inte se den. Vi vill inte se att svenska kunskapsresultat sjunker. Och Börjar vi titta på resultaten så kan vi konstatera att ja, vi har fallit väldigt kraftigt. Vad kommer det här att innebära långsiktigt? Ja, egentligen så måste man faktiskt skärskåda siffrorna och titta på hur ser det egentligen ut. Ehm, och då är det faktiskt så att tar vi ut den tredjedel bästa, alltså den tredjedel av unga svenskar i skolan som presterar bäst, ja då ligger vi i paritet med resultat som vi ser i Singapore, som ligger i topp. Tar vi den tredjedel som ligger i botten resultatmässigt, ja då har vi katastrofala resultat. Och precis som BNP per capita så blir det då ett trubbigt mått när vi börjar redovisa en rapport som bygger på hela landets genomsnittliga utveckling där vi har ett jätteproblem och vi har en jättepotential. Det vi måste göra är att tillvarata de som faktiskt har de här spjutspetskunskaperna och som ligger bra till i ett världsperspektiv. Så att de kan få vara med och starta företag, vara de som föder nya idéer som för landet, landet framåt. Men vi måste också ha en tanke kring hur vi ska hantera de som idag halkar efter kunskapsmässigt. Ha ett system som gör att även de kan komma in och bidra i samhället? Det är först när vi börjar skära upp statistik som vi ser vilka verkliga åtgärder vi måste göra. Men Sverige har en utmaning. Tittar vi på vår export, det är det som vi är stolta över. Vi brukar alltid luta oss tillbaka och titta på vår framgångsrika export som har byggt den styrka och den ekonomiska välfärd som vi i Sverige har idag. Vår export har senaste decenniet vuxit långsammare än tillväxten för världshandeln. Det betyder alltså att vi är sämre än snittet när det gäller tillväxt på export. Det håller liksom inte riktigt om vi ska fortsätta få det bättre. Så Med det här så kan man ställa sig frågan vad ska vi göra och vem ska göra vad? Det är frestande att tänka att vi borde be det offentliga Sverige, det finns väl ingen annat land som har en så stor offentlig sektor som Sverige. kan finnas något undantag. Men i princip så är Sverige överlägsen etta, när, när vi tittar på storlek på offentlig sektor. Staten måste kunna lösa det här åt oss, så att vi återigen blir konkurrenskraftiga. Men i ärlighetens namn, staten sitter inte inne på lösningen. Det offentliga kan inte komma med lösningen. De kan ge förutsättningar för andra att lösa det. Då kan man fundera på oss som individer. Är det du och jag som sitter inne på lösningen? Och Som individer betraktat så skulle vi kunna bestämma oss för att kavla upp ärmarna, bestämma oss för att springa snabbare och jobba hårdare. Men om vi alla sprang snabbare och vi sprang åt olika riktningar så skulle vi snabbt konstatera att vi rör oss inte ur fläcken om vi mäter genomsnittlig förändring. Utan någon måste komma in och peka med hela handen och bestämma oss för, i den här riktningen ska vi. Och det är där du kommer in. Du som företagare. För det är det du gör. Du pekar ut riktningen för dig själv och för andra medarbetare, för dina kunder. Du kommer med en lösning på problem. Och de, problemen, de lösningar som du har på problem, det kan vara dels åt offentligheten, det kan vara åt privatpersoner och det kan vara åt andra företag. Du löser de här problemen så bra att du kan få en försörjning åt dig själv. Och du kanske till och med försörjer andra som är anställda i ditt företag. Och du får förhoppningsvis till och med över en slant när allting är löst. Så att du kan utveckla nya idéer och lösningar på morgondagens problem. Det är det här som alltid har fört Sverige framåt. Det är det som gör att vi är det land vi är idag när vi betraktar den välfärdsstat som vi har byggt. Det är företagares förmåga att lösa problem. Och det är därför jag tror att det är du som sitter inne på lösningen när det gäller vilket land vi ska räcka över till våra barn och barnbarn. Men för att du ska lyckas så kommer det krävas att vi samarbetar. Och när jag betraktar företagarna framåt så är det de här fem delarna som jag vill att företagarna ska hjälpa dig med för att bli en mer framgångsrik företagare. För Sverige behöver fler framgångsrika företagare. Totalt sett så har vi nästan 1,1 miljon företag i Sverige. Majoriteten av de företagen har inte ens någon verksamhet. Så jag skulle kunna provocera genom att säga att Sverige behöver egentligen inte fler företag. Och Det är rätt provocerande att säga som VD på Företagarna. Vi behöver, vi behöver egentligen inte fler företag. Utan vi behöver fler framgångsrika företag och företagare. För att bli framgångsrik så tror jag att man kommer behöva kunskaper. Just nu så har vi ett antal trender som är urstarka världen över och som påverkar vår tillvaro. Jag tänker bland annat på trenden digitalisering. Digitaliseringen tvingar fram förändringar i affärsmodeller. Om jag tittar på några, några exempel på hur digitaliseringen påverkar så kan jag gå till handeln. Är det någon som är handlare här inne? Det finns någon handlare. Titta på hur verkligheten har förändrats för många handlare. När man sitter och har specialkunskaper om det man säljer och eh, särskilt om man jobbar, kanske inte inom dagligvarubranschen, utan jobbar inom, inom någon form av, av specialprodukt. Vad är det som har hänt just nu? Jo, många handlare har blivit någon form av informatörer som har ett showroom där kunder kommer in, klämmer och känner på produkter, pratar med företagaren som, som är handlare och får upplysning, kunskaper och vägledning till det rätta köpbeslutet. Sen säger kunden, jag återkommer, jag ska fundera. Och vad den där kunden ska fundera på, det är vilken sajt ska jag köpa den här produkten på, nu när du har berättat för mig vad som gäller. Företagaren och handlaren får ta hela kostnaden för det här köpeslutet och någon annan får intäkten. Och då kan man bestämma sig för att antingen så inta en, en inställning som säger att det är för jävligt. det var bättre förr. Jag vill förändra, jag vill tillbaka. Men det kommer inte gå, den här trenden är för stark. Man måste svara upp på något sätt för att då kanske ha ett digitalt erbjudande om man vill kunna överleva. Samma sak gäller inom andra sektorer. Jag träffade en företagare i Dala-Järna. Är det någon som har varit i dala Hjärna? En har varit. Klippte du dig hos frisören i dala Hjärna? Det finns en frisör i dala Och Den historien är stark också. Frisören är flykting, kom hit efter andra världskriget och lyckades ta sig ut från ett koncentrationsläger. Det här kom sig av att eh, han var frisör. Tyska soldaterna och förmodligen även fångar behövde klippas och det gjorde att han kunde överleva tills fritagningen skedde. Han flydde till Sverige och hamnade i Dala-Järna och öppnade frisörsalong. Det var där han hade kunskaperna. Men ganska snabbt så insåg han att det är ganska svårt att tjäna pengar på själva hantverket, att göra klippningen. Utan det du egentligen tjänar pengar på som frisör, det är ju när kunden ska betala och de känner sig fantastiskt fina i håret och du ställer fram tre, fyra produkter som du egentligen inte behövde men du känner dig så fantastiskt fin just nu och det luktar så gott om håret. Och Då tänker du om jag bara köper de här produkterna så kommer jag kunna återskapa det här tillfället som jag just nu upplever hur många gånger som helst hemma. Sen är det inte det riktigt sant för att hantverket är rätt komplicerat att få till just det där som, och den där känslan som du hade i frisörbutiken. Men han hade ett stort fokus på att sälja de här produkterna. Och sen började han fundera på om jag nu ska kunna växa den här affären och kunna tjäna pengar på, på att driva en frisör i Dala-Järna. Hur ska jag då kunna sälja mer av den här produkten? Redan på 80-talet hade han intresserat sig för datorer och suttit och programmerat. Och på 90-talet började det lossna och det blev allt vanligare med, med persondatorer i hemmet. Och han kom ut ganska tidigt med en e-handelslösning e innan vi började prata om e-handel. Och sålde de här hårvårdsprodukterna över nätet. Men det dröjde väl till 2000-talet innan folk började anamma det här och verkligen vågade köpa saker över nätet. Och då börjar började man också fundera över, om jag nu har en sån här e-handel, skulle jag kunna komplettera med några andra produkter? Om man säljer hårvårdsprodukter så skulle man ju även kunna sälja gräsklippare. till exempel. Nej, det är inte logiskt. För att när du köper en hårvårdsprodukt så är du inte i samma sinnesstämning som när du ska köpa en gräsklippare. Däremot så är du i samma sinnesstämning som när du ska köpa en parfym, eller en kräm, eller andra skönhetsprodukter. Så han vidgade utbudet mot att bli skönhetsprodukter. Och idag när jag träffade, ja, nu är det hans son som har tagit över, så verkar det gå bra för, för frisören i dala Hjärna De ser ut att omsätta en halv miljard i år. Så det går bra nu. Det känns som att de kommer att överleva. Och de började närma sig 150 anställda tror jag, eh, hos frisören. Men de sitter inte och klipper, utan de sitter och packar paket som ska skickas ut runt om i, i hela Sverige. Företaget heter Lyko och Lyko Hair och har blivit en av de största aktörerna i Sverige när det gäller skönhetsprodukter. Och Det började i den lilla företagaren, frisören i dala Hjärna, ett intresse för datorer och där han såg potential. Hade han fortsatt med sin gamla affärsmodell så hade det knappt gått att överleva idag om han inte var jätteskicklig på det där att sälja produkterna precis när kunden ska betala för klippningen. Och Idag så är han en av Sveriges mest framgångsrika företagare. Och det är en resa som har skett på i princip bara 15 år ungefär, där det verkligen har, har varit fart. Fundera på vad i din affärsidé kommer att, kunna, kommer att utmanas till följd av digitaliseringen. Vilken potential finns? Om du bara ser till att få kunskaper för att kunna tillvarata de här möjligheterna. Jag tror att det finns en enorm potential men du måste förstå att ta in personer som har kunskaperna eller själv se till att skaffa dig dem. Jag tänker hjälpa till. Som medlem i Företagarna så tänker jag hjälpa till med hela min organisation för att sprida kunskap och inspiration som gör att du får bättre förmåga att kunna se hur ska jag ska skapa affärer. Jag ser att vi har några hantverkare här idag. Jag är själv byggare från början. En bekant till mig, som jag, som jag träffade nu så sent som för, för två veckor sedan håller på att renovera kakelugnar. Och då visade jag på Google... Om man går ut och söker på ”reparera kakelugn", ”laga kakelugn”... Hur placerar sig den här aktören? Hon hade gått från att ha över 60 anställda förra året till att gå ner under 20 anställda i år. Och jag förstod inte vad som hade hänt. Och det var ett antal stora projekt som, som påverkade. Men en av de främsta aktörerna var verksam i Uppsala. Men när man googlade så insåg man att hon kommer inte upp i topp. Hennes firma kommer inte upp i topp när personer söker på att laga eller reparera kakelugn. Och det är vad folk kommer googla på så fort man behöver den tjänsten. Det är så man kommer hitta fram till den som kan leverera den här tjänsten. Och Därför så krävs det oavsett om du är en hantverkare, eller en handlare eller en solokonsult, en strategi för hur vi ska hitta våra kunder och hitta rätt. Och inte se till att andra kan komma och ta de kunderna för dig. Trots att du kanske sitter med den främsta kompetensen och levererar den högsta kvaliteten till det bästa priset. Ja, men folk måste få reda på det också. Och folk kommer använda digital teknik för att göra det. Om jag ser till... Min dotter hon var med igår, Jag gjorde tre föreläsningar igår på vägen ner till Göteborg. Hon satt med paddan oavbrutet under de här föreläsningarna. Redan när hon var ett och ett halvt år gammal så hade hon lärt sig att öppna Ipaden, trycka in den fyrsiffriga koden för att ta sig in, öppna Youtube, öppna röststyrningsfunktionen och instruera paddan om vilka filmer som hon ville se. Och Det var framförallt frostfilmer med Elsa och Anna. Och det här är nog ganska symptomatiskt. När, och, när hon ska gå fram till tvn för att byta kanal så drar hon på skärmen och så börjar hon gråta. Det händer ingenting. Någonting är fel, någonting är som det inte borde vara. Det här fungerar inte, den är, tra, den är trasig. Vad händer när min ett och ett halvt-åriga dotter, som nu är tre år, kommer växa upp? Hur kommer hennes preferenser att förändras när det gäller att kommunicera, att göra affärer, att socialisera? Det här kommer påverka vårat sätt att bedriva business. Och vi måste kunna möta de här nya kunderna. Så jag tror att många erfarna och duktiga företagare skulle göra väldigt klokt i att hitta några unga människor som man kan ta in som mentorer när det gäller det digitala. Att kunna få en coach som hjälper en att förklara hur kommer omvärlden att förändras så att jag kan positionera mig. Jag kan berätta en, en lite skrämmande sak, men som är ett, ett tecken i, i, i vår egen tid. När jag jag spenderar alltid somrarna här på västkusten, ute på Styrsö. Eh, sen brukar jag hänga mycket i, i bastun i Kullavik. Är det någon annan som gör det? Sitter och ljuger där. Det kan jag för övrigt rekommendera, en underbar miljö att bara sitta och, och, och ljuga i. Min fru kommer från Göteborg, så därför är jag, är jag väldigt mycket här. Och jag har mitt eget företag här i Göteborg också, ett utbildningsföretag. Men... I somras när jag var ute på Styrsö, så satt jag ute på verandan och satt med min dator och började gå in på amerikanska finanssajter för jag ville se vad händer i världsekonomin. Det var lite stökigt några börsdagar. Och så går jag från sajt efter sajt och så möts jag av lite märklig marknadsföring. Först så ville de att jag skulle köpa en järntablett. Och därefter så ville de att jag skulle och hjärnberikning, att att med hjärn. sen ville de kö, att jag skulle köpa en olja som jag kunde smörja in min mage Så att jag skulle slippa bristningar. Sen ville de att jag skulle köpa en annan tablett som heter Folsyra. Jag vet inte varför jag skulle köpa en sån tablett, men det var marknadsföringen som matades till mig under den här perioden. Sen kom det även upp tips om att man kunde köpa billiga gravidbyxor. Och Då började jag fundera, vad är det som gör att jag, efter sajt efter sajt, bara får massor med reklam om saker som skulle vara intressanta för någon som är gravid? Och Så började jag fundera, vänta nu, vad gör min fru just nu? Hon satt ju med min padda. Och då har hon suttit och googlat på tecken på graviditet på min padda som är inloggad på Google eftersom jag har ett gmail konto Och då ligger det i bakgrunden hela tiden och lagrar varenda sökning som jag gör, eller i det här fallet hon, på min padda. Och jag sitter på min dator som också är inloggad på Chrome som är kopplat till mitt gmail konto eller Google-konto som registrerar allt jag gör och som anpassar all reklam för att vara perfekt för mig. Och när hon hade googlat på tecken på graviditet och konstaterat att det här stämde nog, så hade hon gått vidare och börjat googla på vecka. Och Då hade hon googlat på vecka 4, vecka 5, vecka 6 och vid vecka 6 så hade hon slutat. Och sen hade de börjat gå på flera sajter och läst om just vecka 6. Då kunde Google redan nu bestämma sig för att ja, du är gravid och du är gravid i vecka 6. Nu kan vi lägga upp en plan för hur vi kan bearbeta dig marknadsföringsmässigt. Om tre och ett halvt år så är det dags att skjuta ut reklam för Kolmården och Bamse, den nya Bamseparken. För då kommer ditt barn vara, vara närmare tre år och ligga i den primära målgruppen för att köpa den typen av tjänster. Så jag var tvungen att ropa på Caroline. Caroline, är det någonting du behöver berätta för mig? Och då dök det fram. Jag ska bli pappa igen. Fantastiskt. Men det är lite skrämmande att det är Google som berättar det här för mig. Och inte min egen fru. Och Det här kan man fundera över. Vad vet Google om dig? Som andra inte vet om dig och som du kanske inte själv vet om dig själv. Vad händer med alla likes som vi sätter i, i, på Facebook och på, på Instagram och saker som vi markerar på sociala medier? Vad kan man säga om dig som person? Och många bygger nu algoritmer som räknar ut vilka preferenser du har utifrån de likes som du skickar ut. För det är tydliga signaler om vem du är som person. Och du är väldigt lätt att statistiskt kategorisera och på så sätt bedöma dina framtida förmågor att göra vissa saker eller att köpa din benägenhet att köpa andra saker. Det här kan kännas skrämmande, men se potentialen! Vad kan ni använda? För den här informationen finns där ute. Jag mötte en företagare som hade bestämt sig för att starta just en e-handel. Han visste inte vilken typ av e-handel han skulle starta. Men då gjorde han som man inte brukar göra. Normalt sett så går man ju ut och frågar kunderna, man gör en marknadsundersökning. Kanske gör något formulär som man ber potentiella kunder att fylla i. Pratar med vänner och bekanta. Och tror ni att det var så som Steve Jobs kom fram till att världen behöver en iPhone. Det var många som fyllde i det i hans blanketter och när han var på fester och pratade med vänner och bekanta så sa Steve, vi behöver en iPhone. Du måste ta fram en iPhone. Nej, självklart inte. Han har gått före. Han har försökt titta på hur beter vi beter oss hur skulle vi kunna bete oss i framtiden. Men om vi går tillbaka till den här e-handlaren som inte visste vad han skulle börja sälja så började han titta på Google Analytics. Vad är det folk söker på, på nätet? Vilka prylar är det man söker på nätet och vilka prylar är det lägst konkurrens om sökordet? För där betyder det samtidigt att här är det få företagare som är verksamma. Och Det betyder att det är större sannolikhet att jag kommer bli framgångsrik. Han landade i två produkter. Hattar och mattor. Vi googlar på hattar och mattor. Men Det finns nästan inga, det det finns aktörer. Men det är relativt sett få aktörer verksamma inom de här två fälten när det kommer till e-handel. Idag är han framgångsrik. Han har två e-handlar. Den ena säljer hattar och den andra säljer mattor. Och Det går väldigt bra, för konkurrensen var låg och han hade en smart tanke om hur han skulle använda den digitala kommunikationen för att finnas på topp på Google. Fundera på kunskaper. Vad är det som behövs för att du ska kunna utveckla din affär? Vi kommer att jobba med att sprida väldigt mycket av den här kunskapen digitalt. Därför är det roligt att vi spelar in det här för att det här vill jag skicka ut sen och kommer förhoppningsvis att kunna ses av upp mot tusen eller kanske flera tusen människor. Och då blir det också en ännu större kunskapsspridning. Vi kommer jobba med att ta många av våra medlemmar, vi är 70 000 företagare som finns i Företagarna. Många av våra medlemmar är fantastiskt framgångsrika. Vi har byggt en studio där vi kan ta företagare och ställa dem framför den här kameran. Ge dem coachning för att berätta om den resa de har gjort. För att på så sätt kunna inspirera andra att kunna göra en motsvarande resa. Sen ska du få de här klippen. Varje vecka ska det komma någonting nytt som kittlar, som inspirerar, som ger nya perspektiv som gör att du hela tiden kan känna att jag får idéer kring hur jag kan utvecklas och bli en mer framgångsrik företagare. Sen kommer det också behövas nätverk. För att lyckas som företagare så krävs det att man har ett starkt nätverk. De flesta som har blivit väldigt framgångsrika har omedvetet varit väldigt sociala och duktiga på att hålla i relationer. Var de än kommer så skapas det relationer som sen kan vändas till att bli affärer. Här måste företagarna bli ännu bättre. Det här är ett bra exempel på en fysisk mötesplats där vi kan ses, vi kan träffa människor från andra branscher och börja tänka annorlunda. Men vi måste också fundera över hur sker det här nätverket digitalt? Vilka möjligheter har vi att från Mölndal förstå vilka företagare det finns uppåt Skövde som skulle kunna hjälpa med att utveckla affären? Eller vilka finns i Malmö som skulle kunna vara intressanta som potentiella partners? Vi kanske skulle gå samman under ett gemensamt varumärke och vi delar upp marknaden. Du kör Malmö, jag kör Göteborg. Vi delar på stödsystem, marknadsföring, paketering beroende på vad vi sysslar med. Här ska vi se hur kan vi kan skapa nätverk som gör att vi digitalt kan finna varandra. Och många som är medlemmar i Företagarna skulle inte ha någonting emot att också fördjupa affärsrelationer med andra medlemmar. Att kunna sälja det jag har, den lösningen som jag sitter på, till andra medlemmar. Och därför ska vi självklart ha en plattform där medlemmar kan erbjuda andra medlemmar det som man gör i sitt företagande och kunna ge ett specialpris på det till andra medlemmar för att på så sätt bygga ett starkt kitt medlemmar emellan som gör att man gör mer affärer och skapar starkare band med medlemmar i organisationen. Jag tror också på att vi måste ha en liten mental inställning som gör att vi bestämmer oss för att ge stöd och stöttning åt varandra. Och jag ska ge ett exempel. Som företagare så kan man ha en, en fantastisk familj som ställer upp och är, är närvarande. Jag har det. Man kan ha vänner som alltid finns där och som är, är, är fina och är precis så där goa som, som man vill att vänner alltid ska vara. Och man har kollegor som är lojala och alltid gör sitt bästa. Trots det här så kan man i rollen som företagare känna sig rätt ensam när man är med sin familj, med sina vänner eller sina kollegor. För att man har specifika frågor som är unika för en företagare. Det som får dig att vara vaken om natten. Det är inte bara du som ligger vaken om natten och tänker på de här frågorna. Det är många andra företagare som tänker på precis samma frågor. Vad är det man känner glädje av? Vad är det som gör att man känner drivkraften att vilja fortsätta utveckla sitt företag? Det är bland företagare som man omedelbart känner att här klickar det, oavsett vilken bransch som företagaren befinner sig i. Här vill jag att det ska kännas som att man välkomnas till en företagarfamilj. Det här är familjefrukosten, där du sitter med andra familjemedlemmar i företagarfamiljen. Det är inte din vanliga familj, det är inte dina vanliga vänner eller dina kollegor, utan det är företagarfamiljen. Där vi bestämmer oss för att ge stöd och stöttning åt varandra. Det företag som jag har nu, det är det tredje företaget det första företaget som jag startade det fick vara med om en djup dal. De flesta av er har varit med om någon djup dal i ert företagande. Ni som sitter här idag ni har förmodligen lyckats överleva den dalen. Jag lyckades inte under det tillfället. Det företaget fick jag lägga ner. Jag hade förmodligen inte behövt lägga ner det företaget om jag hade varit med i Företagarna och om jag hade haft en företagarfamilj att komma till. För då hade seniora personer kommit och kunnat coacha mig och sagt att Günther, nu är du... Då var jag 19 år gammal. Nu måste du tänka på att göra de här sakerna för att kortsiktigt rädda det här företaget. Vill du seriöst klara det här så måste du fokusera på de här delarna och släppa de här. Pröva det, kom tillbaka så ses vi på den där frukostföreläsningen om en månad. Så ser vi om du har lyckats. Jag har varit med om liknande saker och jag lyckades. Hade jag fått den typen av råd och coachning och någon som gav mig inspiration i den stunden så hade det här företaget kanske levt idag. Vi kanske hade haft anställda. Vi kanske hade bidragit till att skapa ett mer konkurrenskraftigt Sverige. Men idag finns det inte. Jag har vägrat ge upp. Så jag har startat två företag till. Och nu fortsätter det att rulla vi ska anställa två personer i Göteborg nu de närmsta månaderna. Så att jag kommer tillbaka men många företag faller bort och kommer inte tillbaka. Till följd av att man inte får inspirationen och kraften som behövs just i Dalarna. Där ska företagarna finnas. Ett medlemskap i Företagarna ska vara ett ställningstagande. Jag vill hjälpa andra, men jag vill också ha hjälp när jag själv har det tufft. Sen ska vi ge praktisk hjälp. Praktisk hjälp behövs. Du är jätteduktig på att lösa dina problem. Du är en problemlösare som är specialiserad på ett område. Men just när det kommer en sån här avtalsrättslig fråga som ibland kan dyka upp när man är företagare, så kanske inte det är ditt specialområde. Det här kan ta extremt mycket energi ifrån dig att hantera och det tar fokus från din problemlösningsförmåga där du egentligen levererar de största värdena till samhället. För du får fokusera på någonting som inte är ditt specialområde. Där ska företagarna finnas. Med vår juridiska rådgivning, vi har åtta specialister som kan hjälpa dig med allt ifrån avtalsrätt eller, eller arbetsrätt. Arbetsrätten kan ta enormt mycket tid från en, en enskild företagare när det börjar uppstå problem. Där ska vi komma in och vara din egen juristbyrå. Det kostar ingenting. Vi står och väntar. Vi har åtta. Du har åtta anställda på din juristbyrå. Du kanske har fyra anställda på, på, i produktionen. Men du har åtta jurister också. Glöm inte det. Aldrig längre bort än ett samtal. Lyft luren. Se till att sortera bort de frågorna som tar energi från dig och tar fokus från din problemlösningsförmåga. För ska du bli framgångsrik så ska du fokusera det du är bäst på. Vi ska också se på vilken annan typ av praktisk hjälp kan företagarna tänkas erbjuda? Det skulle kunna vara offentlig upphandling. Det är ett väldigt svårt område för många småföretagare att ta sig in på stora offentliga upphandlingar. Det kanske skulle underlättas om vi hade rådgivare som kunde gå in och hjälpa dig i ansökningsprocessen. Så kunde hjälpa dig i matchningen för att hitta andra aktörer som du skulle behöva för att kunna leverera på det fullständiga anbudet. Ibland så kan man leverera på en del i anbudet men saknar kunskaper eller personal för att ta helheten. Kan vi då matcha upp flera småföretagare som plötsligt blir en enhet som kan gå gemensamt fram så har vi fött en helt ny situation där småföretagare kan konkurrera med större företag av de största offentliga kontrakten. Sen ska vi också se till att vi får rätt förutsättningar. Alltså ett näringsklimat som är det bästa tänkbara för oss företagare. Just nu så förskräcker utvecklingen. När jag ser på den budget som lades, så är den i flera fall företagarfientlig. Vi vägrar acceptera det. Vi riktar nu ljuset mot frågan hur kan vi få, tillgång, få igång en förändring där vi sätter företagares främsta först och förstår att det är förutsättningen för att kunna få ökade skatteintäkter och mer välfärd. Vill politikerna ha mer pengar att besluta om, då ska man se till att skapa de bästa förutsättningarna för att företag ska kunna växa och anställa människor. Om du tittar på den samhällskalkylen som det innebär, så kommer du se att det kommer rulla in skatteintäkter. Du kommer också minska dina kostnader, för du får människor från utanförskap som inte har arbete, som får komma in i företag och få en anställning. Plötsligt så kan politikerna leka med väsentligt mycket mer pengar till följd av att man har framgångsrika företag. Svenska politiker har normalt sett vetat om det här men just nu känner jag en oro inför den utveckling som, som råder och den budget som framförallt har lagts. Men vi tänker inte ge oss. Det här sammantaget ska göra att du som företagare får bättre förutsättningar att bli framgångsrik i ditt företagande än om du inte var medlem. Så jag hoppas av att de av er som eventuellt inte är medlemmar här idag vill ansluta sig och bli en del av företagarfamiljen. Stort tack för att jag fick komma hit den här tidiga, gråa och kalla morgonen. Jag ser ljus på framtiden. Tack så mycket.